Programmet Golden Goal i norska TV2 testar här hur elektriska stötar skulle påverka fotbollsspelet. Experter från Viasat och just TV2 ställs mot varandra. Fotbollsexperterna har flera hundra landslagsmatcher på meritlistorna tillsammans. Men just så här har de aldrig spelat förut. Programledarna Johan Golden och Henrik Elvestad sitter med kontrollerna till strömstötarna. Och det blir en så gott som omöjlig match som spelas. Framförallt eftersom de lite mer sadistiska sidorna hos duon kommer fram. Ingen nåd för missade skott, här inte. Lundekom, detta är allt för bra. Sticka du, ja. Vi ger honom en till, så där är han färdig. Alltså, Morten Bakker reagerar nästan inte. Allt för god räddning, Morten Bakker. Den får du svara för. Härlig, Morten! Kom. Det er klart det er dårlig. Oi, mini! Ja, det er mini! Helvete, eller? Det der. Ja, få nå. La oss se han. Han er jo kjempe... Han reagerer så bra på. Er han ute? Ja, bra. Den er ute! Nei, Borgan! Må du reagere, Borgan? Han er akkurat nå, men reagerer. Der. Ja, da får jeg kjøre vi en fyrer på. Vars! Ja, nei! Herregud! Ja! Faen, Tina! Det der er ikke lov! Bare fortsatt. Ah, så vidt vann, da! Men så blir kvitt og kvitt og klaus! Ah. Herlig, Thomas! Ikke tenk på det! Ikke tenk på at det gjør vondt! Nei, André! Ta på André. Så da tar vi bare gammel på.